Hallå sammans, välkomna till Hardcore i Minecraft. John också, jag ska köra en liten co-op-serie här. Här är jag! Ja, han är där nere. Det är så att min kanal ska upgradas för kännedom och det kommer ta lite tid det här. Så därför tänkte vi att det blir en väldigt bra idé att köra en co-op då. Det går ut på det, för ni som inte känner till det, att dör vi... Då är det game over, någon av oss, för att det är co-op. Så om han dör så är det game over, om jag dör så är det game over. Målet är ju att klara spelet, men det är inte säkert att vi kommer att göra det, för det är ganska svårt faktiskt. Det är jättesvårt där. Men jag börjar med att hugga trä. Så att vi har liksom inställningen hardcore true, så att säga. Ja, och vi tänkte bygga på den plana marken där. Ja, precis. Där du berättade borta. Att vi körde hardcore, va? Ja, det har jag kvar. Så det är extremt detta här, ska ni veta. Ja. Överlevnad på höga nivåer. Så nu är det inget fancy hus direkt? Vi hade Nej, tänkt precis. Det är ju inte så jättemycket på huset. Nej, så nu är det mer... Oj, så var jag nära på att dö direkt. Nej. Vad pinsamt. Nej, men vi ska ju bara försöka överleva. Oh, ja, här, här kan vi göra en farm, kycklingfarm direkt. Jag kan tänka mig att det blir många frågor på texture pack och så vidare. Det här är Fateful 32. Ja. Yeah. Så att där. Alla vet det. Det ska det vara. Och shaders. Ja, precis. Vi har shaders här. Vi vill inte spoila för mycket i den fronten. Så jag kommer köra... Det här shaders ni ser nu, det är ett lagom shader. Det är inget extremt, om man säger så. Det är ett bra inspelning till en sån här grej. Men här är kycklingar. Frågan är om vi ska farma dem eller döda dem. Farma låter bäst, faktiskt. För du har ju seeds. Oh, du... Ja. Ja, men du har ju seeds på dig. Om, ja, jag bara försöker om jag tar detta så kan jag bygga mur runt om. Vänta, mur, vad var det? En mur runt om så de stannar där. Aha. Så det borde räcka med... Så. Ta fram seeds där så försöker du klunga ihop dem. Mm. Så ja. Det är redan bra det. Ja, de behöver ha lite tätare. Nummer 3 vill jag riktigt. Var ska vi ställa dem här, eller? Ja, visst. Nu är de lite ihopklungade. Nej, putt! Nej, kom se. Pusha honom, bara pusha. Så, ja. Jag vet inte om de kan hoppa ett block, tror jag nästan. Jo, det kan de. Eller flyga, eller vad de nu håller på med. Jag tänkte att vi får skynda oss lite. Ja. Innan... Fan! Hallå! Ja, men vad fan, nu rimmer ju varenda jäkel här. Nej, men... Fånga dem där nu. Det är som något ägg där borta. Ja, det är så. Så kan du försöka... Mura två. Mura igen nu. Kan här du är nummer 3. Vänta, jag ska se här. Kom. Ja, han. Gör den tappa. Ja, men, nej! Hoppa inte ut och dumme. Pusha dem. Står där och pusha så att... två ägg. Jag pushar in honom för den här sidan var ju inte... Men vad fan? Alltså... Vi har ingen. Och det håller på att bli natt snart säkert. Ja, men om jag håller på med detta så kan du stå upp huset. Vad fan kom? Ja, jag berättade att vi inte skulle ha fancy hus, va? Ja, det vill säga vi kommer inte ha något snyggt hus för detta överlevnad. Men gud, de här kycklingarna var jobbiga. Det var de jobbigaste kycklingarna. Alltså, de går inte pusha heller. De är typ skitjobbiga. De reagerar inte på seeds och grejer. Nu kommer den. Så, push in. Vi måste i alla fall finna upp två. Ja, så vi satte på PvP också. Bygg igen här nu snabbt. Ja, två räcker just nu. Nummer 3 får väl vara för sig själv om han ska ha sånt jävla problem. Ja, var är solen någonstans? Ja, visst, du kan ju para den redan nu förresten. Kan du se solen? Ja, solen är rakt över oss. Ja, jag kollar runt om. Jag bara, vad tusan är solen är där över vallen? Mitt på dagen. Vad sa du för någonting? Ja. Vad sa jag? Oh, här är grisar. Tjena. De kan vi också farma ju. Eller? Mm. Ja, fast vi låter dem vara så länge. Ska fast, vi hugga de här mörka träden? Ska vi ha det som golv då, eller? Ja, det kan vi. Så har vi det du hugga till väggar. Här var fler kycklingar här. Riktigt många kycklingar. Fan. Men jag tänkte... En skeletonkille som skulle skjuta på mig. Ja,
Dö inte nu bara. Nej, det är väl ganska svårt att dö av en skeletonkille. Nah. Hur känner du om det är en skeletonkille ett skeleton? Skeleton. Oh, nu har jag två seeds här som jag kan para med. Det fina namnet på skeleton. Alltså, då är det fina namnet också. Okej. Okay. Nej, men det var det ingen fina det, men lät ju lite roligt. Det gjorde det. Kanske gjorde det. Och de är redan så fäpar här nu. Vi ska bygga så plant som möjligt här så vi kan ha så bra utsikt som möjligt. Mm. Det var en till kyckling. Så men, en, två, tre. Och där var en grotta fyra, med iron, det är perfekt här. Fem, sex. Vad var ironet? För jag kan nog ta det då. Ja, det har du redan gjort en stenpick. Nej, jag ska prioritera en yxa faktiskt. Och sen kan jag göra en sten här också. Ja, ska vi börja bygga av huset av det behöver inte vara något jätte, så länge man får plats med två sängar och kanske något lite till. Jag tänkte om vi börjar med dirt och sen imorgon börjar vi kanske med ett riktigt hus, kanske? Du menar i Minecraft? Mm. Ja. Vad annars? Ja, jag tänkte att det imorgon. Alltså, men vi spelar ju in nu. Men hallå! Oh, jag hörde en skeleton! Helvete! Spring, Lars-Olof, så du ryker i benen. Okay, ja. Jag vet inte om man kan svälta ihjäl eller något. Nej! Spring! Jävla spindeln så är göläskig. Okay, vänta, du stod ner gott och springer om. Jag försöker mina lite. Nej, mining sen, vet du. Ja, men detta är precis vit. Alltså. Jag kommer så på att svärd är nästan lika viktigt som pick i hardcore. Jag vet inte om du kan svälta ihjäl, för att jag, om den inställningen har, den är jävligt mörkt här. Ja, just det. Ni som tittar, många av er ser ingenting nu. Ni som har ljusa skärmar ser någonting. Jag ska bara ta ironet här så springer upp, för jag har inga facklor. Shit. För sen då spinner så jävligt äckligt. Jag har två iron, då kan vi ha ett iron sword. Men du, vi måste bygga ut ett ny. För att solen är på väg ner nu och det kommer snart börja spana. Ja, vi gör av lera eller dirt. Okej. Okay. Med dirt, tänker jag. Men det kan vara väldigt, väldigt litet. Ja, det ska det. Typ. Så svänger det nu, typ. Det ska bara vara så att vi kan vara där inne. Berätta någon spökhistoria. Ja, exakt. Berätta någon spökhistoria. Det var en gång. Den gången ledde till en gång som var en stig. Och stigen hette Stig. Ass. Nu kan du bara bygga, för vi behöver inte så mycket dirt av det. Nej, jag har. Du ska bara platta ut där, kanske. Så, nu har jag 40. Mm. Ja, det här var ju fint. Oj, vad ljus det blev. Det här är furnace. Och kolla, vi har redan så här inbyggt och grejer. Jäkla vackert. Ja, det börjar ordna upp sig här, vet du. Och det börjar gå ner där. Okej, men då behöver vi inte gå in där nu. Du måste ha ett tak också så inga spindlar kommer och. Hallå, är jag en spindel? Ja, det jag tänkte nu. Får jag döda dig kanske, eller lite grann? Ja, spindel så ganska läskig ut i shader med texture packet faktiskt. Mm. Så. Här borta var det en öken och det var en massa sådana kaktusar och grejer. Oh, kaktusar kan man ha till asmycket bra, häftig så här. Det gjorde som skydd vid huset då, ju. Ja. Alltså det är ju en väldigt platt öken där, eventuellt att det finns en sån här village som innehåller potatis och sånt. Ja, det hade och kanske carrots ifall vi skulle. Det hade varit kanon alltså. Jag vet inte om invincibility potion funkar på monster. Har du iron eller? Eller tog du det? Ja. Utnyttja den elden där nu. Vi får ge den lite push till där. Ja, vi kan ju behöva en fackla här. Men. Ja, jag tänkte det. Så det blir lite belysta. Klarar den det där, tror du? Kolla upp det. Eller, vänta, får se. Ja, jag har en wooden pickaxe. Ja, precis.
Fan, gå ut och kolla över. Vad sa du? Nej, jag gick ut och kolla. Nej, det blev mörkt. Är det cool? Ja, jag fixar detta. Jag hoppas det. Oj, vad fint det blir här på natten. Alltså, ser det bra ut? Mm. Härligt. Ja, kolla här. Ja, det är lite monster och sånt där borta. Mm. Creeper där och sånt. Bara de inte får syn på honom, så det inte står typ 10 creepers utanför huset. Så när vi springer ut sen så blir vi sprängda i luften. Vi gör ett stensvärd, det är liksom en prio i hardcore. Eller vad säger jag, Iron? Ja, det tycker jag. Så om du skulle ha något problem så kalla på mig bara, så köttar vi hjärnet. Jag tänker, nu ser jag zombies här. Ja. Jag tänker, vi kan inte göra så mycket just nu, så vi pausa och så kommer vi tillbaka när det är dag. Ja, kan vi göra. För just nu kan vi inte göra så mycket, för vi kommer inte gå ut. Vi kommer bara vänta ut dagen. Ja, precis. Det blir så att man har säng och sådana grejer, eller man har någonting att göra inomhus. Mm. Precis. Just nu har vi inte så mycket att göra, så att vi återkommer när det är dag. Ja. Så, nu ser vi... Ja, precis. Nu håller de nog på att dö ut här, stort sett alla monster. Ja. Kan nog akta creepers och sånt nu här nu när det är morgon. Jag håller på att springa runt här och kolla. Nej, det ser lugnt ut. Och jävlar vad rädd jag blev, men det var du. Okej. Okay. Det vi måste göra nu, det är mat. Alltså, egentligen behöver vi inte bygga det huset än, utan det är mat och... Jag hör en spindel, det är inte kul. Ja, det är mat, mestadels. Ja. Men jag tror att du kan... De grisarna där borta borde jag döda, liksom. Ja, eftersom att vi har så många kycklingar, så det är lätt att farma kycklingar, liksom. Så kan vi döda grisarna, och så har vi massa kycklingar, sen ska de liksom bara producera ägg som tusan. Exakt. Spring inte i onödan. Det är jättemånga kycklingar, så jag tar grisarna här. Härligt. Jag ska kolla, är det berget om... För att vi kommer att försöka få potatisfarm sen ändå, och vi kommer inte behöva djuren så jättelänge. Men jag frågar, ska vi döda fåren, eller ska vi klippa dem? De klipper vi. Ja, om vi hittar får, så myr in dem på något vänster. Oh, jag hittar kol. Jättemycket. Ja, det är skitbra. Precis vid ytan. Du skulle ha behövt... Två iron till då. Ja, fast jag har fixat det. Har du samma klippe? Nej, men vi har grejerna till det. Det var ju för fan en grotta. Har du två iron? Ja, vänta. Fan vad äckligt det var en grotta när man inte... Nej, jag är en skeleton, jag drar. Jag springer inte så mycket bara. Nej, jag springer ju inte överhuvudtaget nästan. Nej, inte jag heller. Men jag hittar får nu, så jag kan ju... Ja. Göra ett svärd och en klippare. Ja, klippa alla fåren. Döda inte dem, för vi kan få behöva klippa dem sen igen av någon anledning. Ja, man vet ju aldrig. Nej, precis. Så. Nu kan jag klippa dem. Sätter vi svärdet i slottet. Så, nu jävlar. Har du varit ute i öknen, by the way? Nej. Jag har inte varit det. Nej. Men jag kan ju ta en snabb väg förbi för fåren är där borta. Ja, det är ett brunt får till. Det är en massa får här ju. Nej, men jag har en massa får. Mm. För när jag får ta kaktus också. Ja, ännu med kycklingar de bara låter. Vi har hittat massa ägg här på vägen liksom. Ja, men det är bra till farmen. Oh. Där var det en... Det var en ravin, ja. Så, nu har vi till två sängar. Gött. Eller fixa lite så att vi har mer ull alltså. För att det kan vara bra i backup om de skulle explodera. Ja, precis. Det var en ljusbugg. Nej, inte längre. Ja, jag ser. Så. Oj, vad hade vi här för någonting intressant? Här hade vi lite kol, det kan vi ta. Utan har vi till fyra sängar så det ska klara sig. Hade du mycket kol eller? Nej, jag vågar inte ta så mycket. Här var ännu mer kycklingar, jag ska döda dem. Ja. Så nu till och inte dö, bara var riktigt försiktig. Ja, tar du det. Ska ta det, se om jag kan ta en liten titt här nere. Det ska det ta. Dött ut på monster. Oj, Myron. Det här skojar man inte bort. Men det är nog en väldigt farlig, väldigt, väldigt farlig gotta detta. Jag ska inte gå ner i den.
Ja, jag kollar inte i någon. Men vi ska inte gå ner i djupa grottor förrän vi har i alla fall iron armor. Precis. Jag tar massa kaktusar. Vi ska absolut inte gå vilse i grottorna heller om vi, och liksom vi ska belysa jättemycket. Ja. Det är väldigt viktigt. Så. Tittarna är glada också så de ser någonting. Ja, men det är bra om vi belyser som inte kommer bakom oss och grejer. Ja, precis. För nu får man ju tänka sig lite extra, faktiskt. Oh. Fan, första gången vi kör den här. Det är nog första gången jag kör en riktig hardcore let's play så här. Lite scary. Ja, första gången jag kör hardcore faktiskt. Nu är jag lite djupt nere här som ni ser. Vilket jag inte borde vara lite fladdor med. Så nu ska jag bege mig upp. Det är ett tecken på att nu är det farligt här fladdor med så grejer. Nu börjar vi... kan du kolla om det börjar bli... Nej, det kan inte börja bli natt redan. Jag vet att man... Ja, den är i mitten. Okej. Okay. Ja, nu har vi sänga också ju så att det... Ja. Det ska inte vara någon större problem. Det känns som att springa lite för långt bort. Gör inte det helst. Försök att ha så att du vet så att du hinner tillbaka. Ja. Ja, men det ska jag. Utan akuta omständigheter. Varför är jag zombie? Det var så en grotta precis ändå. Ja. Men jag kollar öken lite snabbt här. Mm. Men jag ändå är det. Ja, kolla om det är någon village eller något sånt. Ja, jag är det är en riktig tur om det skulle vara en chest med typ två diamanter. Liksom, kan du ha diamond sword direkt? Liksom det. Jag tar lite sand så vi kan ha glas på morgonen när vi ska gå ut där. Så vi kan se någonting. Mm. Och så... Oh, där var en zombie. Tjena. Hallå du zombie. Ja, men jag känner att träden ser glad ut. Tar vi lite fler såna här. Alltså det är jätteplatt. De skulle kunna spana en village. Ja. Varför hade jag det på short? Jag tyckte att jag inte kunde se något. Åh, är det lava? Nice, nice. Ja, jag har short 48 plus. Det är av olika anledningar. Dels att jag behöver inte ha längre. Ja, jag ser stream. Jag vill ha det cleant. Ja, så det inte laddas upp så lite fult. Eller? Ja, precis. Det gör det ändå här. Men det är lite buggar tror jag i servern annars. Så. Ja. Ni ser det lite ljusbuggar och sånt där, men det är sånt man får tåla. Det är lite Minecraft. Så att... Ja, det är Minecraft. Eller lite och lite, det är ju Minecraft, så är det liksom. Alltså, vi spelar lite Minecraft. Ja, bara lite liksom. Idiotiskt, vet du. Mm. Men, ja, dit ska jag sen. Okej, bra. Så utar hem. Så inte utforska för mycket, inte hitta så. Ja, solen börjar ju dra sig så att... Vi måste hinna få upp sängarna så det inte hinner bli för mycket natt innan vi sover. För det kanske inte hinner spana så mycket. Ja, precis. Vid våra chanser att... Nej, det var ingen village i... Nej, du kan be dig tillbaka. Så. Ja, det fortsätter det. Men jag tar det imorgon nyss. Eller? Ja, det har du klippt för där uppe på berget ser det ut som. Ja, dem. Jag har inte 9 sängar. Och här är jätteplatt. Där skulle du ta det egentligen. Har vi en gotta precis utanför vårt hus, det måste vi belysa så det inte kommer monster därifrån sen. Ja just det finns inga hästar. Oj. Nu ska vi se här. Nu har vi en creeper där borta som ni ser, men vi blockar av här så kan inte han ta sig in hit. Men det finns inga hästar. Och sen ska vi ha denna här, så. Nu kan vi ta detta. För vi kör på 1.5.2. Mm, vi gör det ja. För att vi skulle ha shaders. Ja, det ser plus, så jävla klingt ut. Vi kommer inte ha behov av hästar i detta. Och sådana här random chests är ju liksom fulla av horse armor. Och det kommer replaceas med bättre grejer som vi behöver istället. Ja, just det. Det är också ett bra argument för att vi skulle köra 1.5.2. Men bör du komma tillbaka nu då? Ja, jag dödar lite får bara. Eller... Vad heter de? Kycklingar. Så, nu är jag jättenära hemmet på. Mm. Bå! Ja, då fräckte jag inte en villager. Jag vill ha en villager. Village. Här blir det jättemycket kycklingar. Men jag tar dem så. Ingen idé nu. Nej, vi ska mest farma kycklingar så att...
Och här är det jättemycket kor också. Härligt. Här var det ännu mer får. Jättemycket jag kan ta sen. Härligt puss. Se hur mycket jag har en furnace till. Bara två stycken. Men jag heter ju lava, så då, vi skulle kunna göra lava traps och lite annat sånt. Så. Mm. Ja, där är huset. Eller huset. Oops, vad händer nu? Den kan komma tillbaka. Jag vet inte fan vad som händer, men det var inte bra i alla fall.